en svår fråga. Nej, alltså, först och främst är det här resultatet med mig att vi visar att vi kan spela på den här nivån. Och att vi tar med oss ett enormt självförtroende. Vi torskade väl den här matchen mot Kroatien som var väldigt viktig. Men utöver det så tycker jag vi har gjort väldigt många bra matcher och vi har spelat väldigt bra basket. Och det är väl det som vi måste ta med oss först och främst. Att vi tar med oss det självförtroendet in i den här nästa fasen av VM-kvalet. Från klubblagsvardag, hur är det att gå in och spela VM-kval och dra på sig den svenska landslagströjan? Ja, det är alltid underbart. Som jag sa förut också att jag saknade den där landslaget när jag inte var med där under en period. Så att komma tillbaka och få dra på sig tröjan är helt underbart. Det är alltid en ära att spela för Sverige. Det är väldigt kul att åka på landslagsläger. Man träffar Celta Mar bort hela säsongen i Spanien. Ja, då är det inte så många svenskar man träffar. Så det är kul att prata svenska med grabbarna, skoja runder, träna hårt. Kul med svenska tränare som är väldigt duktiga också. Lär sig nytt av en annan som inte finns i Spanien. Liksom och så. Så det är alltid en ära att spela för Sverige och så är det kul att mer och mer folk börjar titta på matcherna och så. Och det är alltid kul att träffa gänget och du vet, hänga och vi har väldigt bra, som jag sa, kemi innan. Bra sammanhållning och så. Så det är gött att kunna få den mixen och breaket från laget och komma hit och så vara hemma i Sverige lite under säsongen och så. Du var ju inte med i de två senaste matcherna, men vad har ni pratat om det? Vad ni tar med er från den första rundan som ni gjorde bra och vad ni kanske behöver jobba mer på inför andra rundan? Jag tycker det var små marginaler nästan till varje match. Det handlar väl om att avsluta matcherna bara liksom men vi har spelat bra. Så bara fortsätta och så som sagt avsluta matcherna, ta vinsten. Liksom.